Ja. Tra-ra-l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 a
För det är jag som spelar, det är jag som spelar, det är jag som spelar, det är jag, för det är jag, för det är jag som spelar, det är jag som spelar min vals, valeradero. Den kallar de för Krutsaltans vals, alltså den här stammar för en dalkar som hade kommit hit under sillfisket på slutet av 1800-talet. Och han hade slagit sig på salteri, kryddsalteri. Men det gick dåligt för honom. Och så att de sa att det blir bara rocken och fiolen kvar med hela hans rörelse.